År 2010 trädde FN:s konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning, CRPD, i kraft på EU-nivå. Den omfattar mänskliga rättigheter för bland andra grupper blinda och synsvaga. Målet med konventionen är ett fullständigt inkluderande samhälle för alla människor. Men fortfarande, efter mer än 10 år, möter blinda och synsvaga i Europa många utmaningar i sina dagliga liv. De kommer att berätta vad det är för svårigheter och vilka inkluderande lösningar de föreslår för att förbättra livet. Ta en titt och lär dig vad du kan göra för att göra världen mer inkluderande. Artikel 24. Inkluderande utbildning. Utbildning är ett viktigt första steg till en framgångsrik karriär och ett oberoende liv. Men i EU är andelen som slutar skola och utbildning tidigt 31,5% bland människor med en funktionsnedsättning jämfört med 12,3% bland de som inte har en funktionsnedsättning. I EU uppnådde ungefär 36% av människor utan funktionsnedsättning mellan 30 till 34 år utbildning på högskolenivå jämfört med mindre än 24% bland de som hade en funktionsnedsättning. En kvinna står framför en anatomisk skiss över människoögat och en EBU-affisch. Jag heter Dusana. Jag är 37 år och kommer från Slovakien. Jag är blind sedan 14 års ålder och för närvarande kan jag inte skilja mellan mörker och ljus. Hon sitter vid ett bord med sin intervjuare Mikaela. Duka, och vad tycker du om att göra? Jag tycker om främmande språk, men det är lite svårt för mig på språkkursen. Varför? Jag använder min dator med skärmläsare, men när jag började studera språk ville jag ha en textbok i punktskrift för att se hur orden stavas. Men som vuxen kunde jag inte hitta någon institution som kunde göra en bok tillgänglig för mig. Hon pratar om en illustrerad arbetsbok. Den här situationen överensstämmer inte med artikel 24 om utbildning i FN:s konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning, CRPD. Den föreskriver att konventionsstaterna ska säkerställa ett inkluderande utbildningssystem på alla nivåer och ett livslångt lärande för alla. Mikaela ställer en fråga. Och hur löste du ditt problem? Jag frågade mina vänner. De gjorde det för mig på frivillig basis, men jag fick organisera det själv. Det skulle underlätta väldigt mycket om det fanns en institution i Slovakien som hade en juridisk skyldighet att tillhandahålla studenter och vuxna fortbildare tillgängliga textböcker, och om de inte skulle kosta något. För mer information, kontakta SRF, Synskadades Riksförbund, på www.srf.nu. En medlem av Europeiska blindunionen, EBU. Den här videon har fått stöd från Europeiska unionens program Rättigheter, jämlikhet och medborgarskap.